Det är en riktig kärlekshistoria, tycker jag i alla fall. Well, it starts at the end of 1985, and we got the opportunity to become pen friends with some Swedish kids. So I did. So I chose a letter from a boy called Victor who liked Star Wars, Lego and drawing. So I started writing to him because I like Star Wars, Lego and drawing. Han och min bror hade börjat brevväxla. Det var sån här klassen brevväxla med varandra. About 2 years later they came to visit us, and a year after that we came to visit them. Och sen så kom Simon till Sverige första gången när jag var 10 år gammal, han var 12 och jag tror jag var Rick Astley's största fan. Jag hade alla hans skivor, jag var med i hans fanclub, jag skrev brev till han, jag kunde alla låtar utantill och jag var en riktig anglofil. We turned up in Sweden. Nobody had been to Sweden. Nobody really even knew where Sweden was. Och så kommer då den här engelsmannen, eller engelspojken. Han var 12, han kom ut på Sturup flygplats i Malmö med de här dörrarna. Och han var så snygg. Jag har till och med skrivit dagbok om det här. Och jag kommer ihåg att jag skrev att det var många små pojkar som kom ut och jag var helt ointresserad och så helt plötsligt så wow, så kommer den här Simon. Jag blev kär vid första ögonkastet. So I turned up at the airport, sat in the back of a Volvo through the countryside. It was dark, it was windy, it was empty and cold, and we turned up at this house which happened to be a place called Clinta. Och den veckan, jag skrev i dagboken, jag gjorde slut med min pojkvän. Jag gjorde slut med killen i klassen som jag hade chansen på, för nu skulle jag få den här Simon istället. Så han följde med hem till Clinta, han var där en vecka och jag försökte hela veckan, jag skulle fråga chansen på honom, men han... I remember spending loads of time with Victor and having fun with Victor. But I remember that if Victor wasn't there, then Lisa was there. So wherever I looked, if Victor wasn't there, then there was Lisa. So if I wasn't talking to Victor and building Lego or watching Star Wars or drawing something, then I was playing cards with Lisa or helping Lisa practice her English vocabulary. Jag fick inte tillfälle, jag var alldeles för blyg och jag skulle göra på engelska dessutom. Så jag fegade ur. But of course she was 10 years old and I was 12 years old, so we were children, about the same age as our children are now, in fact, which is funny thinking about it 30 years later, because it is exactly 30 years later. Och sen åkte han hem. Nej, jag glömde berätta att min brors klass, de fixade ju en sån här dansdisco. De fixade ett skoldisco för båda de här klasserna, engelska klassen och den svenska klassen. Och då fick syskonen följa med. Woohoo! Så jag var ju hur glad som helst. Och följde med och det var många äldre killar, men jag hade ju bara ögonen för en. Och sen så var det danstävling och jag såg Simon, han satt där borta på andra sidan rummet och jag såg att hans andra tjej, Anna, var på väg mot honom. Jag tror de hade blivit par den veckan. Och jag snabbade mig fram och han före Anna och frågade Simon om han ville dansa med mig. Och det ville han. Och kan ni gissa vem som vann? Vet ni vad jag vann? en varsin påse popcorn. Men äran framförallt. So there wasn't any romance in the air yet. That took a few more years to develop. Sen åkte Simon hem. Det var lite snopet. Jag fegade ur ju. Jag hann inte fråga chansen på honom eller vad man nu skulle säga. Men jag använde samma brevpapper som han hade gett mig och skickade ett brev till honom och frågade om han ville vara min pojkvän. Och sen så satt jag på nålar. Spännande.
Vad skulle hända? So about 2 weeks later, I got a letter in the post from Lisa. I think it had been perfumed. In fact, I'm almost certain it said that it had been sprayed with a bit of perfume, which was sweet. Och sen fick jag ett brev tillbaka. And it was a love letter from Lisa, where she asks me if I wanted to be her boyfriend, which I had to politely decline because she said I'd already found a girlfriend in Sweden called Anna. Jag har kvar brevet till och med. Därför kommer jag ihåg det mycket väl. Tyvärr, Lisa. Jag har redan en flickvän i Sverige. First come, first served, really. Plus the fact that Lisa was 10, so she was of course far too young for me then. Ja, så jag la det på hyllan, men min förälskelse var kvar. Och den höll ju i sig hela min tonårstid alltså. Varenda gång man skulle, ni vet, man spådde varandra i kort och man skulle välja 4 knäktar, då tog man 3 killar i klassen. Och sen var det alltid Simon. Alltid Simon. Han var hjärteknäckt. Alltid. Hela uppväxten. And over the years, Lisa and I stayed friends. Victor and I stayed friends, Lisa and I stayed friends. When I was 16, she came to visit and stayed for a few days with me and my family in London. We went bowling. I thought I was a good bowler, but I wasn't as good as Lisa because she beat me hands down. Och vi träffades i alla fall 2-3 gånger per år. Det var när min familj var i London så hälsade vi på han, och när hans familj var i Sverige så hälsade de på oss. Det var trevligt. Och sen när jag var 19 så flyttade jag till London. When Lisa lived in London, we'd go partying together, we'd go to pubs together, we'd go to clubs together. We just had a nice time. We'd even go out for days out together. We just got on well. Det var så kul att vara med Simon. Han var alltid så uppmärksam och intresserad och trevlig. Så det är klart att förälskelsen satt fortfarande kvar där inne, även om jag inte på något sätt försökte. Han hade ofta flickvänner också. We used to have a ton of fun clubbing, Lisa and I. She's always really enjoyed going dancing. Han var också en riktigt bra vän. Alltså om man behövde någon man behövde lita på så fanns Simon där, och hans familj som var så jäkla hypertrevliga. Om man hade problem, vilket man ofta hade som 19-åring, så fanns Simon där. Och det var skönt i ett främmande land. Once Lisa came to visit me at university, it was the spring of 97. Det var ju Eurovision den kvällen. Och alla mina svenska vänner var bara "Åh, Eurovision, fan vad kul!" Jag kom till det här universitetet och alla de engelska studenterna bara "Nej, vi tittar inte på Eurovision, det är så jävla tråkigt." And quite possibly the last time that the UK won the Eurovision Song Contest with, it was Katrina and the Waves, I think, but I can't remember the name of the song. Och så visade det sig ju att England faktiskt vann. Och alla bara "Fy fan vad vi är bäst, vi vann Eurovision!" Det var skitkul. And then things kind of really warmed up during 2000 and the beginning of 2001. I found myself, I was single, and Lisa, I think, had just broken up with a boyfriend she'd been living with in Västerås. Jag tror det var 2001 som jag och min kompis Liselott åkte ner från Västerås till Malmö för Malmöfestivalen. Min bror skulle ha fest där och Simon flög över från London då med sin kompis. Och vi träffades där och vi festade. Vid det tillfället, jag tror min förälskelse hade lagt sig lite, kanske inte medvetet, men jag kände att det där kommer aldrig hända ändå. So I think it was about then that I thought, wow, what a woman, how she's grown from this 10-year-old that I'd known before into this incredibly intelligent, funny, honest woman. And I just hadn't met that many girls that were that straightforward and honest and at the same time kind and generous and beautiful. Everything felt right, all at once. Men den kvällen så hände det. Äntligen! Alltså, om tålamod är en dygd så har jag högsta halten av dygdighet. I went there actually as Victor's friend again. But I had such a nice time that evening with Lisa that I ended up leaving Malmö, telling Lisa that I loved her. Och när han sen säger att han älskar mig redan efter några timmar så känns det inte konstigt. Det känns faktiskt skönt och sant och
bara bra. But it was interesting because Lisa had just been let down by a boyfriend that she had obviously put a lot of trust in, that she had lived with. And I really, really liked her, and I didn't know. And actually, at this point, I think she had given up thinking that I was going to be interested in her, and I don't think she even necessarily trusted me that I'd be interested. So I'd just finished a law degree, and being a new lawyer, I thought, well, the thing that I can do, of course, is write a contract. So I wrote a love contract to her and sent it to her in the post, because that's what we did, because I didn't have an email account then. Jag hade lite svårt att lita på killar. Och jag minns att Simon tog sig an projektet att han skulle få mig att lita på honom. So I sent a love contract to her in the post, and I wrote that as long as it was displayed wherever she was or wherever we lived, then that was my guarantee. That was my promise that I'd be good, and that I loved her, and that she could rely on me. Efter flera diskussioner så bestämde vi att nu flyttar Lisa till London. And it worked! Within 3 weeks of Malmö Festival, and Lisa had moved to England. That was it. She'd sold a car, she'd given up her flat, I picked her up from Heathrow Airport, and she moved into my house. Jag minns när jag flyttade in med Simon att det var helt nytt för mig. Han hade full uppmärksamhet på mig, och det var vi som gällde, inte på något sätt han och du. Det var delade bankkonton från dag ett, och det var verkligen det var jättebra. Then we had 5 fantastic years in London. Lisa was an estate agent, I was running businesses. 2 years after she moved to England, we got married at Clinton in the fantastic gardens. 2 years after that, we had our first child, William, who's 13 now. And a year after William was born, we moved to Sweden. 17 år senare är det väl, sen jag faktiskt åkte till Gatwick. Så ja, det är samma man fortfarande. Han har samma genuina omsorg och tycker om mig precis som jag är. Jag känner mig väldigt lyckligt lottad att jag har fått en man som Simon. Och jag räknar med att det blir många år till. And I couldn't be happier. For 30 years, I've known this fantastic woman who I started off as being fantastic childhood friends with, and then teenage friends, and then party friends. And then we fell in love, and now we're married, and now we share children, and we share a home, and we share a company, and I just couldn't be happier. It goes beyond all my expectations, really. I couldn't have hoped for more. Yeah, I think it's been fun. To be honest, I think, I mean, I just couldn't have hoped for a more. I just couldn't have hoped for a bigger adventure, really. Det har varit kul. To say the very least. Det är kul. Yeah, of course it is. That's the thing. Vad ska hända nu då? I've got no idea, and that's what's fun, actually. I think whether it's children, or whether it's our own romance, or whether it's the company, and just having fun with business, and developing new products, and developing existing children, and looking after ourselves. I think it just needs to continue this way. Det har vi gjort bra. So far, so good. So far so good.